Varmt välkommen till Changsplaining. Chang, vad ska du prata om idag? Idag tänkte jag prata om Kalla fakta. Eller Kalla fakta, TV4 är det som har släpper nyhet om ett internt arbetsdokument hos en konservativ insamlingsstiftelse. Ja, det konservativa tankesmedjan Oikos. Ja, det var någon stiftelse för insamling av pengar. Exakt, som också har det. Och så är det en intervju med Mattias Karlsson som har blivit väldigt omdebatterad. Och det har blivit lite nyhet om det där att något högerextremt dokument, det pratas om folkutbyte och det pratas om den djupa staten. Och så blir det någon grej då av det här som håller på lite i media. Och jag tänkte att vi kan börja med att titta på en del av intervjun som vad är det? Det är SD själva som publicerar det här. De hade väl en kamera då när den här killen på TV4 där. Jag lägger ingen värdering i det. Jag konstaterar ju mer att liksom det går in i det högerextrema narrativet. Varför är det högerextremt? Förklara det för mig. Det är ju en del av de högerextrema narrativen som till exempel Anders Behring Breivik hade i sitt manifest. Ser du några problem med att det är liksom det högerextrema narrativet som man lutar sig mot i den här texten? Det är ett problem med att du sitter här och försöker klumpa ihop mig och min organisation med Anders Behring Breivik. Det tycker jag är under all jäkla kritik och det är omoraliskt och det är, tror jag, polariserande på ett sätt för samhällsdebatten som är skadligt. Jag tror vi kan vara överens om att Anders Behring Breivik är högerextremist och då är det en relevant fråga om han har använt det i sitt manifest. Och eftersom det finns det narrativet och det enligt experter. Men alltså, den typen av skolgymnasiering tycker jag är bedrövlig, måste jag säga. Det är som att säga att eftersom Una-bombaren var orolig för miljöproblemen och därför sprängde människor bitar, så är alla som uttrycker oro för miljöproblem potentiella mördare och terrorister. Jag har inte sagt att du är en potentiell terrorist. Fast du målar upp bilder som kommer få vissa tittare att tänka i de banorna. Och det tycker jag är bedrövligt. Jag är en person som har levt under hot, och min familj har levt under hot i åratal. Och den här typen av kopplingar och associationer förvärrar bara den situationen. Och det gör ingenting för ett sansat klimat i vårt samhälle. Är det bra att sprida den typen av narrativ? Men du säger narrativ, men du har fortfarande inte förklarat för mig varför det inte är fakta. Vad är det som är fel i mitt grundläggande resonemang? Jag har inte gått in och faktagranskat just det resonemanget, så jag vill inte ge mig in i en diskussion om vad som är rätt eller fel. Okej. Ja, här såg vi då den här intervjun med, den här var ju då inte med Kalla fakta i slutreportaget, utan det här var ju då Sverigedemokraterna som lagt ut det här klippet på sin YouTube-kanal. Ja, jag vet inte om detta kommer vara med, för det har väl inte sänts ännu? Jo, det sändes under måndagen. Så, okay. Och i alla fall det intressanta här, det är en väldigt klassisk journalistisk grej man gör här. Alltså TV4-reportern är ändå rätt duktig, skulle jag säga. Ja, vi pratade rent journalistiska. Jag ska inte kalla det journalistik, för att inte det, journalistik vill ju alltid ta reda på vad är sant eller falskt och hjälpa oss förstå världen. Men det finns ju olika tekniker när du vill sätta dit ett intervjuoffer. Och det här är ju en klassiker, det är att vi etablerar en premiss som gör det omöjligt för dig som intervjuare att svara. Har du slutat slå din fru? Alltså den här, för att dumma ner det lite. Ja, men okej, så att du menar på att det här är jämförbart med att man ska säga, har du slutat slå din fru? Lite så, för det första så bygger vi, anledningen att han gör detta, alla medier vill kunna dra fram något som blir en snackis. Det är drivkraften, okej. Okay. Det är samma med Kalla fakta och TV4, de vill ha tittare. Kan de presentera någonting så kommer dra igång folk och börja prata om detta? Då har de lyckats. Då gäller det att ha någonting nytt som man kan göra en grej av. Då har de fått tag i något internt dokument som aldrig publicerats eller på något sätt som Oikos eller den insamlingsstiftelsen ställt sig bakom eller kommunicerat officiellt, utan någonting som någon har skrivit internt som något utkast eller förslag. Redan där så kan man tycka att det är lite svag grund, skulle jag säga. Men varför kör man på det då när ett internt arbetsdokument? Du vill ju ha
du vill ha reaktioner, du vill ha en snackis och du vill ha tittare på det du har. Så då vill man, och man vet om att väldigt många som är kritiska till SD älskar ju den här typen av, du vet, grej. Att kunna prata och ramta och kolla dem i högerextrem och hela biten. Så på det sättet så är det jättesmart av TV4 när man kör en sån här grej. För att man matar dem man vill mata för att komma igång. Ibland gör de likadant åt andra hållet. Det kan vara något om islamism och så är man... Man gör lite slarva lite, kanske målar ut någon som en islamist fast som egentligen inte är det. Men man vet om att det där kommer SD-väljarna gå igång och så får en massa tittare därifrån. Det är en klassisk journalistisk grej. Det intressanta är, det Karlsson gör, det är lite ovanligt, det är att han underkänner frågeställningen och börjar sätta press tillbaka. Bara för att Anders Breivik hade ett ord i sitt manifest, ett begrepp, säg folkutbyte, som vi kan diskutera förstås. Eller djupa staten, jag vet inte om man använder det, Breivik. Det, kanske... det tror jag inte. Jag har inte koll, jag har inte läst hela manifestet. Men ska det då bli ett bevis för att du har någonting med den personen att göra för att ni använder samma begrepp? Det är en jävligt svag, långsökt tramsgrej. Men i media kan det funka. Ja, men varför gör han då det? Jag tänker, för att när man ser på det här så journalisten blir ju väldigt defensiv då när Mattias Karlsson inte väljer att ursäkta att, sig. Och, det är för att journalisterna har ju ett papper där han har övat sig. Vilka frågor ska jag ställa? Vad ska jag ta upp? Hur ska jag liksom gå in i den här frågan för att få intervjuer för att hamna... Alltså, det finns två typer av intervjuer. Den ena är när du genuint vill veta hur någon tänker och är intresserad. Då är du öppen och liksom låta den du intervjuar komma till tals, tolka så välvilligt som möjligt, få fram de bästa argumenten. Den andra, det är den ansvarsutkrävande. Då är det inte så intressant egentligen vad du tycker, eller egentligen vad du har gjort. Det intressanta är, vad kan jag tvåla dig för? Vad kan jag få dig att se skyldig till? Och det är den typen av intervju vi ser här. Jag tänker att jag får ju lite så här flashbacks till kanske 2013 i Sverige, att det var det här väldigt misstänkliggörandet. Man pratar om till exempel migration i negativ kontext eller någonting. Då var det här betydligt vanligare och reaktionerna har ju inte kanske blivit så explosiva som Kalla fakta hoppades på. Problemet är att om du ska attackera någon för att använda ordet folkutbyte, du kan kritisera för att ordet är lite smittat, för att det är ett begrepp som framförallt fanns på liksom öppet nazistiska sajter och det där används rätt mycket. Sen finns det många i sociala medier som använder det begreppet utan att du har den liksom bottenklangen i det, att du syftar egentligen bara på migration, att du har en stor demografisk förändring. Och så använder du det lite slängigt, ja men det är ett folkutbyte som sker. Så att det är lite kontextbundet, men ordet har ju fortfarande en koppling dit här. Det är ju sant. Det betyder inte att den som använder ordet är nazist. Det är två helt olika saker. Det är så att ord ändrar ju också betydelse över tid och vem som säger det. Kolla rapvideo från USA när någon rappar "Oh my nigga", du vet, det är jättevanligt. Det har ingen rasistisk underton, men om någon står och skriker jävla N-ordet, ja då får det en helt annan. Så att ord är ju alltid lite, det beror på vad det handlar om. Här när man använder ordet folkutbyte i en politisk text så är det, skulle säga att jag skulle spontant tänka att ja, det kan vara en person som kanske har varit inne på fel sida internet och läst lite mycket. Kan också vara någon som bara är ute efter att polemisera, att retorik som är lite spetsig, du vet, du vill göra en stark poäng, lite Marcus Allard eller sådär. Så då var det en annan grej som man tog upp också, det var begreppet djupa staten. Det är samma där. Djupa staten används ju ibland av en del konspirationsteorier som att det vi ser som politiskt egentligen bara fake, för det finns någon slags dold regering, någon grå kardinal i bakgrunden som styr i kulisserna. Och det här går ju tillbaka, det är lite samma tankefigur som att ett gäng onda judar ligger i bakgrunden och drar i trådarna och sådär. Det är lite samma typ av eller rymdödlor eller vad det nu är för något. Men du kan även använda begreppet den djupa staten på ett mycket snällare sätt, på att beskriva kanske någon tendens inom offentlig sektor, eller det kanske som Marcus Allard kallar transferiatet, en samhällsklass som lever av inom staten eller skattefinansierade jobb på ett eller annat sätt, som har någon slags gemensamma klassintressen, och där kan man liksom, men då är du inne på en legitim kritik. För man skulle kunna makthavare som man nödvändigtvis inte kan ställa till svar, ja, som man säger, så att man kan inte rösta bort dem, exakt, och så vidare. Exakt. Och i det begreppet pratar om man nu vill använda det begreppet djupa stat, ja men då är vi ändå på vad jag skulle säga legitim planhalva, det är inte konspirationer eller något sånt. Så det blir en väldigt konstig
kritiken är lite svår. Då måste du ju, för om ska du tvåla dit Karlsson, då måste du låta honom definiera, okej, vad är det ni vill ha sagt med detta? Ja, men då kommer väl Karlsson förmodligen svara någonting av det som jag nyss sa. Att det är lite spetsigt, men det man syftar på, det är givetvis det här och det här. Ja, men då faller ju hela grejen. För att du ska kunna tvåla, då måste du liksom, du måste pressa in de här begreppen som folkutbyte. Att det här är bara en konspirationsteori, det finns inget folkutbyte, vi har inte haft någon, vilket blir konstig kulle att dö på, för alla vet att vi har haft en stor invandring till Sverige. Ja, men blir det inte bara egentligen en debatt om semantik här, ja, då? Att ja, det är en demografisk förändring, ja, eller folkutbyte? Ja, det är en väldigt tunn soppa att koka spiken på, eller jag ska säga. Men han pressade verkligen så hårt han kan. Det här från TV4. De har lite grej du skulle kunna göra någonting av. Och så ska han kräma ur den här handduken till sista jävla lilla vattenmolekylen skurden. Och det tycker jag ändå han verkligen försöker ihärdigt så här. Men skulle man inte kunna säga att om man säger samhällsdebatten har ju ändrats ganska radikalt i Sverige, synen på migrationsdebatten och så vidare, ja, från öppna era hjärtan till, ja, ja, stram migrationspolitik. Magdalena Andersson sa att sossarna började strama åt, ja, invandringen till Sverige och så vidare. Har Kalla fakta missat i tåget, skulle jag säga? Eller? Nej, för om vi tittar här, vi har Erik Rosén exempelvis. Det här var ju ganska snäll kommentar, det är bara en liten raljant, men vi går vidare. Här har vi en tweet där man citerar då en Christer Mattsson då som är med i TV4s reportage, att det är en klassisk högerextremt budskap. Texten bygger på två konspirationsteorier. Det ena är konspirationsteorin om ett folkutbyte. Den andra är konspirationsteorin om djupa staten. Men det är ju beroende på hur du använder folkutbyte och djupa staten, om du ska kalla det konspirationsteori. Det är klart, skulle man säga att det pågår en stor migration med en aktiv mening att vi ska byta ut alla svenskar till att bli från Mellanöstern i det här landet. Ja, men då är vi inne på konspirationsteori, för det finns inte formulerat. Men det är ett faktum att vi har stor invandring och att en effekt av det är att vi får en demografisk förändring. Använder du termen folkutbyte för att belysa det, ja, men då kan du inte kalla det konspirationsteori. Det är ju inte en konspirationsteori att Sverige är mångkulturellt. Men är inte det lite föraktfullt om man tänker att det sitter några akademiker och säger ni får absolut inte använda det här, ni ska säga att det är en demografisk förändring över det, tid? Det eller? Christer Mattsson, människor som, säg att du är forskare och du tittar mycket på högerextremism, då sitter du och knarkar Nordfront och alla de här, Ingrid och Maria kanske, och allt vad som är lite beyond the pale, som man säger. Ja. Du sitter och råknarkar, det är dagarna i ända. Allt vad de pratar om. Och så är du så här. Men ibland pratar de människor också om vädret, att det har snöat, eller använder begrepp och resonemang som är betydligt bredare i samhället. Som inte bara de gör. Men du som bara tittar på det, du kommer koppla det mycket starkare just till de som är nassar eller som är långt ut på kanten. Så även om någon som inte egentligen är där utan är kanske betydligt närmare i mitten, men kanske någon gång ibland använder en problemformulering som även de har pratat om, då tror du direkt, det finns en koppling här. Mm. Du förstår vad jag menar? Ja, ja. Säg att någon som är granskar vänstern väldigt hårt, och så skulle någon SD vilja börja prata, ja, men vi har lite klassskillnad i samhället behövt upp. Då kommer de börja tänka, vad fan, vad har ni börjat läsa? Vänstertidning och gå på, förstår du vad jag menar? Mm. Här har du en annan, SD-topp medförfattare till manifest med konspirationsteorier. Jag vet inte om det är styrkt, för när jag kollar intervjun, jag ser inget som pekar på att Karlsson själv hade skrivit de här sakerna, som var då medförfattare. Men du vet, saker får sitt liv i sociala medier, nu är helt plötsligt en medförfattare. Och det är också att det är ett manifest, jag vet inte vad det är, ett manifest eller bara något dokument. Det är ju ett arbetsdokument, ja, det är inte men ett arbetsdokument. Manifest, genom att kalla det manifest så tänker vi högerextremt manifest. Ja, men det var ju det Breivik gjorde, och det pratade de också om. Oj, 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 Karlsson är så Breivik. Det är det där samspelet med TV4 och de här gemkontorna. Det var ett gem uppe, de är liksom antirasist. Det är ju att måla upp SD inte som en legitim politisk aktör utan en delvis terrorrörelse. Här har den andra som citerar Anna Ekström. Det är samma Christer Mattsson som citerar om att det är ett högerextremt budskap.
Och sen Aida Badjeli, hur kan det här inte bli en stor grej? För det verkar de ju vara en ganska stor frustration över när jag kollar på Twitter, att varför är det här inte en större grej? Varför? Så här, folk som ogillar SD vill att det här ska vara en stor grej för att det ska skada SD, tänker man. Och ytterst regeringen då, för det är del av regeringsunderlaget. Men väldigt många vet, ja, folkutbyte, okej, jag kanske inte skulle använda ordet, men jag vet vad de syftar på. Ja, vi har stor migration och allting. Det är inget man blir så upprörd över. Och då sitter de på vänsterkanten som gärna vill fortsätta den här debatten och undrar, men innan för några år sedan så gick det få mycket större genomslag, nu blir det inte samma, och då får du den här reaktionen. Ja, sen har vi en annan reaktion. Vi hade ju Irena Pozar. Vi hade ju ett litet bråk igår blir det. Jag vet inte när det här programmet släpps. Ja, det blir ikväll, så tisdag. Ja. Det var ju förbundskaptenen han hade slängde käft med, vad heter han, Bojan, ja, från Serbien. Och man skulle kunna tolka det som att det var en attack på att han var serb. Det var förmodligen inte alls det som, det verkar inte vara det, men det blev lite skav och det blev lite, kunde vara lite misstolkning. Det blev sådana klassisk tv-historie-grej. Nej, de råkade luven på varandra om huruvida spelare fick tillräcklig speltid eller inte. Och så kan man, om man nu vill se rasism, man skulle kunna tolka det genom kommentarerna som förbundskaptenen, eller vad heter han? Ja, tränaren, eller vad ja förbundskaptenen. Ja, jag kollar inte på sportboll, jag är hockeymänniska. Skitsamma. Då väver hon ihop det här. Hon säger samtidigt som matchen spelas i ett Kalla fakta avslöjat att Sverigedemokraterna som Mattias Karlsson har varit medförfattare till ett högerextremt manifest som sprider rasistiska konspirationsteorier ämnade att inspirera till våld. Det här är saker som hon, det här hon dragit ur arslet, det finns ju inte, det är inte visat. Men vad hon gör är rena påsar. Man anklagar andra för att hålla på med konspiratoriska saker. Det är exakt det hon sysslar med själv. Ja. För vad definierar konspirationsteorin? Du har en idé om ett samhälle som är rasistiskt eller styrs av judar eller vad det nu än må vara. Ja, rymdödlar, friburar eller vad. Då letar du efter datapunkter som stärker din tes och ignorerar allt annat som pekar i en annan riktning. Och när du tycker dig se de här datapunkterna, om jag ser ett mönster här. Det är ryssar som styrde valet, eller det blev hackat av USA eller Liberalerna, eller vad det nu än må vara. Det är de här grupperna som styr media och vill ha en agenda 2030 eller vad man nu pratar om. Alla de här grejerna. Det är för att du vill lite att det ska vara så, för att du vill ha rätt så att säga. Så du letar bara efter saker som stärker det. Och det är det Irena gör här. För att kolla på det här med Kalla fakta, och så överdriver hon också rätt ordentligt vad saken handlar om. Liksom högerextremt manifest, rasistiska konspirationsteorier, ämnad att inspirera till våld. Det blir väldigt jävla dramatiskt. Men hur kommer de undan med det här? Jag tänker att nu gör de ju det här till sin sanning. Att man nu kommer är det inte undan. Du får jävligt mycket mothugg. Alltså, kollar du i sociala medier. Men är inte det bara troll som ger mothugg då? Nej, men alltså det är, nej, det är ju människor. Sen om du kallar dem troll så är de ju fortfarande, de får ju fortfarande lov att rösta. Du kan ju inte ta bort rösträtten för någon bara för att du har ett anonymt konto på Twitter. Så att, nej, det är klart det är, men du har ju en stor klassskillnad mellan den tyckande klassen i media som ser betraktar världen på ett sätt, och sen har du alla andra väljarna, och det är en ganska stor skillnad. Så för Irena på så tycker hon att det här hela havet stormar, medan hennes granne kanske bara gäspar, är det den trötta i diskussionen igen. Och sen kommer vi till en ännu roligare sak när vi pratar om konspirationsteori. Tobias Hübinette är själv forskare, och han twittrade detta. Jag vet inte när den här tweeten, men den citeras mycket. Och då visar han att i årsskiftet 2022-2023, utländsk bakgrund i Stockholm, då ser vi här att vi är ju fan över åldrarna 59 år, är över hälften har en eller två utrikesfödda föräldrar. Likadant 15-24 år. Man skulle kunna kalla det för ett folkutbyte. Är man kritisk och lite sur på detta, 35-44, vi är uppe i 53,86%. Svenskar blir ju definition en minoritet med den här trenden. Så kanske vissa tycker det är bra eller andra tycker det är dåligt. Men det här är siffror. Och är man nu lagd åt att man vill diskutera demografi, ja, men då är de här siffrorna superrelevanta. Är man då kritisk, ja, då kanske man använder det här med folkutbyte. Men sprider Tobias Hübinette en högerextrem konspiration här, skulle jag säga då? Ja, det beror ju på. Om man har hittat på siffrorna så kanske han gör det. Det är ju Statistiska centralbyrån som är källa på det här. Då är det ju någonting vi har mätt. Då är det ingen konspiration. Men han drar ju ingen,
Han drar ju ingen slutsats av detta, han bara redovisar en siffra. Det är ingen konspirationsteori. Om du tittar på siffrorna och drar och konstaterar att ja, men vänta lite, över 50% där. Och så tänker vi att det fortsätter födas barn och vi ser en takt, hur såg det ut för 10 år sedan? Men vänta lite, vi kan ju dra ut en linje här. Ja, svenska kommer bli minoritet. Ja, men det är siffror. Är det en konspirationsteori att konstatera att det snöar ute? Ja, men... Är det en konspirationsteori att ja, snart blir det sommar, då blir det varmare? Nej, men det vet vi. Vi kan ju mäta detta. Vi kan ju se att det så det ser ut. Han kör Göteborg och Malmö med, och där ser vi liknande trender. Malmö likadant, och där är det ju ännu högre. Där pratar vi, vi ska se här, 68,4% i åldrarna 5-9, det vill säga att har du 10 ungar så kommer 4 av dem ha svensk bakgrund med 2 svenska föräldrar. Resten, nej, ungefär 3 av 10. 7 av 10 ungefär, vi avrundar detta lite, har 1 eller 2 utrikesfödda föräldrar. Ja, det är en siffra. Siffrorna finns där. Det är så det ser ut. Sen, vissa kanske tycker det är spännande och kul. Andra tycker att det här kan medföra massa problem. Vissa är jättekritiska. Och ett gen kanske bara vill ha lintottar och det ska vara rist och sådär. Det finns ju hela spektrat här med åsikter. Men fakta på ståendet. Ja, ja, men det är ju mätt ju. Sen får vi tycka vad vi vill. Blir det inte då väldigt att Kalla fakta då väljer att köra den här grejen med att nu sprider Mattias Karlsson en högerextrem myt. Samma vecka som den här kommer så har den här väldigt uppmärksammade tweeten från Tobias Hübinette kommit ut som visar på en väldigt stor demografisk förändring i Sverige. Jag tänker, hur går det ihop sig? Det är det som gör att, som jag sa, Kalla fakta kramar verkligen ut sista vattenmolekylen på att göra en... Men vad de inte har tänkt på, och som han själv säger i den här intervjun, men jag har inte granskat fakta på ståendet. Nej, men vad är det för journalistik du gör då? Det är väl mer intressant om en politiker ljuger eller påstår något som är osant. Visst, du kan kritisera för man tycker ordet folkutbyte är lite spetsigt och kanske ett ord som man kanske ska undvika lite. Nu har inte Karlsson själv använt ordet heller. Men det har stått i ett manifest. Han talar ju om ett kulturellt utbyte, pratar ju Mattias Karlsson om. Ja, du kan, ja, men han kan, alltså, du kan vara kritisk på vilket sätt. Du kan till och med vara kritisk för att jag tycker att det är för mycket fel hudfärg i samhället. Du kan ha den åsikten. Är den fräsch? Nej, kanske inte. Men du förstår vad jag menar. Men du har en sak är åsikt, vad du tycker. Och alla åsikter är liksom tillåtna om vi har en demokrati i Sverige. En annan sak är faktapåståenden. Och när någon använder ordet folkutbyte, då syftar man ju på att någonting har hänt och då är det ett faktapåstående. Kan vi belägga att, ja, då får man först definiera vad vi menar med folkutbyte. Men det man syftar på, det är ju det Hübinette är inne på bland annat. Ja, för att ser man så här att en annan ganska omdebatterad del är ju det här med experterna som tas in. Och i den här längre inslaget där man ser så nämner ju journalisten att han ska tala med folk från högern också. Mattias Karlsson avfärdar ju många experterna. Han menar ju på att det är vänsterextremister eller folk med kopplingar till andra politiska partier. Men det här har ju fått lite efterspel, eller vad ska jag säga. Grotesk bild av Sverige. Då har vi Mikael Odenberg. Han var en katastrof på Svenska Kraftnät och andra ställen. Men han gillar att ge sig ut och spela sosse. Han har till och med fått djup kritik inifrån Moderaterna, att han är inte moderat, han är väldigt vänster. Ja, han har ju föreslagit en gång att Moderaterna och Socialdemokraterna skulle samarbeta. Ja, han passar i vänsterflygel i sossarna, skulle jag nästan säga ibland. Skitsamma, men han älskar att få sådana här media, för nu kan han ut och raljera också och göra sig viktig. Alltså, det målas upp en grotesk bild av Sverige. Menar han siffrorna från Statistiska centralbyrån är groteska? Ja, jag tror han inte, tillhör den delen i Moderaterna som vill öppna våra hjärtan. Vi ska trycka in så mycket människor vi kan från hela världens alla hörn och länder, speciellt Mellanöstern. Han stod ju i första ledet i Moderaterna, han tillhör det gänget, Reinfeldt-gänget. Och nu säger han att det målas upp en grotesk bild. Ja, men det är ju ditt Sverige, Mikael Odenberg. Det var ju du som ville ha det här Sverige. Men vi ska inte prata om vad det har blivit för Sverige. Är han dum i huvudet? Liksom, vad är felet med karjäveln? Sen har du Baudin, sossarna. Ja, det är såklart befängt. Men bara,
Ja, men det är ju det här vanliga politiska spelet, att oppositionen får gå in och säga det här är fruktansvärt. Ja, det han beskriver det som en konspirationsteori. Ja, det är konspirationsteori tydligen att vi har haft en invandring till Sverige. Mm. Vad menar de? Men en sak då som jag undrar, kan du förklara medielogiken bakom det här hela? Då ska då Mikael Odenberg vara högerns röst och Badin ska vara vänsterns röst? Ja, eller så det som har gjort... Journalisten som gjort den här artikeln vet att ja, du vill få det skenbart att se ut som att vi tar en från vardera politiskt läge, men det gör du inte. Man vänder sig till Odenberg för att man vet att det är den enda som fejkar att han är höger, men som egentligen är lika vänster som Tobias Baudin. Men det tänker inte läsaren på, för ja, men vet du, Odenberg, var inte han ingick i den där Reinfeldt-regeringen, ja, men han är ju höger, du vet. De är skickliga, du vet, som du frågar får du svar. Och då vet jag att skulle vi intervjua någon annan i Moderaterna skulle de bara, ah, det där är väl ingen stor grej. Det finns ju många i Moderaterna som skulle svara så. Men du går till Odenberg bara för att du vill ha igång den här konflikten. Och sen givetvis den tröttaste idiotgrejen av alla kan gå hem hos Putin. Det är något man älskar. Det är varenda jävla grej som har med någon opposition eller om man inte gillar. Ska man klumpa ihop dem med Putin? Tidigare har man velat... klumpa med Breivik, men det ser man ju också här att även det försöker man. Men ja, det är det här, du vet, hitta något jättetrött resonemang. Ja, du har något ihop med den jävlen, du vet. Det här höll ju katolska kyrkan på med under inkvisitionen, det här att ja, du har ihop det med Satan eller du är en häxa eller vad det nu är, med helt bizarra galna resonemang. Men i media det funkar, folk du vet det, lite vänstern går igång på det och så får de lite klick och läsare och sådär. Men det här blir ju inte alls samma grej idag som det hade varit för 5-8 år sedan. För nu har ju stora delar av journalistkåren själva fått smaka på den här fantastiska mångkulturen. Och då är det inte lika roligt längre att ta den i försvar och försöka stoppa all kritik och göra sig dum och vara politiskt korrekt och så här. Så det har ju svängt mycket, men en del av det lever ju kvar i debatten. Så ja, det ser vi exempel på här. Det finns en annan del också vi kan kika på. Jag vill gärna prata om den här texten. Och jag har bett fem olika experter analysera den. Experter, och kom ihåg. De slår fast att det bygger på två konspirationsteorier. Vad tänker du om det? Frågor till de experter. Vad är det här för människor? Vad har de för politiska åsikter? Jag vet inte exakt vad de har för politiska åsikter. Men han är ju journalist, det borde han ju veta. Det är bara googla. Politiskt obundna. Önnefors, jag har intervjuat Önnefors en gång. Ganska trevlig kille privat, så vi ska inte kasta skit på honom. Christer Mattsson är ju, varit med, ja precis, SSU. Och han är ju väldigt mot konservativa idéer, eller så här man ska säga. Men så vi har då en socialdemokrat, en centerpartist. Ja, och han tillhör det gänget i Center som är väldigt, väldigt liksom vänster i det här kulturkriget, eller vad vi ska säga. Så här, som jag sa innan, det finns experter som sitter och granskar och bryr sig mycket om högerextremism, som jag sa. Och då knarkar du de här sidorna som är de mest högerextrema. Och när du håller på där tillräckligt länge så allt du ser kommer tolkas med de glasögonen på den skalan. Man ser, ja, det är mänskligt. Någon som forskar om något annat, jag vet att kärnkraft. Du går ju och tänker på allting i termer av, du vet det. För det är det din hjärna är liksom inställd på. Eller du är programmerare. Ja, hur skulle man kunna bygga något som styr de där lamporna eller det där, eller du vet. Så att, men det får man ha med i bakhuvudet. Sen väldigt många forskare inom sådana här fält, de har ju en politisk övertygelse själva, för det är det som motiverade dem att en gång börja forska om det. Du brinner, du är mot rasism, ja men då forskar du om det för att det är viktigt för dig att bli bort så här. Och Önnefors var ju lite i blåsvärdar en gång, han skulle göra en petition för Teodorescu skulle minsann inte, Alice Teodorescu då ju. För hon är ju också högerextrem och satan själv, en liten del på vänsterkanten. Och så blev det ett väldigt backslash mot honom. Jag kommer ihåg att jag intervjuade honom då. Ganska trevlig, ganska harmlös människa. Men då ska man ju också tänka på att det är inte omöjligt att Önnefors har sagt någonting. Kanske till Karlssons försvar också. Men det ser inte vi i artiklarna, för man tar det som ger mest reaktioner. Och det är likadant med Christer Mattsson. Han kanske också har nyanserat det här lite och sagt lite liknande som jag har sagt. Det vet vi inte, för att du ser ju inte medier lägga ut alla svar, utan man plockar ju dem för att få till, du vet, en kritikstorm, och det ska se större ut än vad det är. Det är klassiker hur media jobbar. Så
mycket av en sån här konflikt, den pågår ju i media. Det är ju inte en konflikt som pågår bland människor i vardagen. Men jag tänker här att när Mattias Karlsson då frågar vilka är experterna, då får man ju höra att de är partipolitiskt obundna och att bilden man får då är att det är där TV4-journalisten brister lite, för han borde ha förstått att hur Karlsson kommer svara. Men hur viktigt till exempel journalistens egna ideologiska övertygelse och så vidare? Jag tänker att han kanske inte ser något problem med att kopplingar till den vänsterextrema organisationen Expo till exempel. Alltså, det behöver inte alls vara ett problem att en forskare kanske har åsikter långt upp på vänsterkanten. Men det kan du inte bedöma utan att du måste titta på vad drar du för slutsats i forskning? Vilken metod har du använt? Vilket underlag har du? Och vilken slutsats drar du? För att det finns folk som är långt ut på vänsterkanten. Vi kan ta ett exempel, Mattias Våg som jag känner. Och han är ju, han var ju med och grundade AFA. Du kan väl inte vara mer liksom radikal i en del idéer. Men skriva någonting är han oftast jävligt noga med att det ska vara sakligt och korrekt. Just när han liksom gör ett faktapåstående. Han är väldigt, och tycker man, men vänta lite, har du verkligen rätt där? Och då jävla kan han dra fram och visa att jo, men jag har de här sakerna som visar det jag påstår. Okej, fair enough. Så att du kan inte bara gå och bara bedöma någon. För då skulle du säga samma sak, att du har ju folk som har ganska tydliga högeråsikter. Nu kommer jag inte på namnen. Gunnar Sandelin tar vi som exempel. Som har varit kritisk mot invandring, det kostar stora summor pengar. Det gick han ut med väldigt tidigt och fick väldigt mycket skit för det. Hade han fel? Bara för att han har åsikter som man kan anse långt ut på högerkanten? Nej, såklart inte. För han har ju räknat och gjort sin grej och har liksom ett sunt resonemang och tittat på saker i samhället. Och det finns en grund för det. Ja, men är du med? Så att jag tror det är farligt att tänka så här med forskning att men det kommer från ett visst politiskt håll, då ska vi inte lyssna på det. Jag förstår att man väldigt gärna hamnar där. För väldigt mycket är politiserat. Men jag tror det är mycket bättre att bemöta till exempel Christer Mattsson eller Önnefors. Istället för att bemöta dem att men du har ju varit med i SSU eller Centern och gjort de här. Alltså attack mot person. Okej, du säger att det här är konspirationsteori. Vad grundar du det på? Är du med? Vi menar att det inte är konspirationsteori. Och så drar du fram siffrorna från Statistiska centralbyrån. Ja, men då kanske vi hamnar en diskussion om hur vi definierar ordet folkutbyte. Okej, låt oss hålla diskussionen där. För då kan alla bli lite smartare, lära sig något på kuppen. Och så förstår man. Och annars blir det väldigt lätt att man får vara sin skyttegrav. Och så är det några som är lite förbannade på invandringen. Saker förändras i deras närmiljö och det händer saker. Om man läser, om man är otrygg, det är skjutningar, det är väldigt kopplat till invandring. Och så drar de till med folkutbyte. Är du då på vänsterkant så tänker du direkt då kanske, shit, nu är han också nazist. Men det är kanske inte. Att man förstår, eller när någon på vänster pratar om någonting som låter jätteradikalt. Jag vet att, vad heter han... som sa att de skulle ha någon han stod på scen och pratade om Kalashnikov. Suonen, ja. Och det har ju använts. Titta, han vill begå väpnad revolution. Nej, det vill han inte. Träffade honom, förstår du, att... han är lika farlig som Mattias Karlsson. Men skulle säga, är det här en fördumning av debatten ja, som har skett? Ja, det är det. Sen, ibland måste man dumma ner debatten också för att alla ska hänga med. Men jag tror man har lite ansvar när man dummar ner det, att man åtminstone gör det lite rättvist. Att börja dra på här liksom någon slags att Karlsson är med och ska göra något manifest som uppmanar till våld som är högerextrem och med Breivik att göra. Det har ju ingenting med verkligheten att göra. Men vad har journalisterna för ansvar? Om vi ser till exempel Irina Posar som nu säger att nu har han skrivit ett rasistiskt manifest som uppmanar till våld. Hon skriver det här från sin plattform på Aftonbladet. Problemet med Posar det är att jag tror inte hon begriper bättre. Utan hon tror nog på det här på fullt allvar. Och då kan du inte göra någonting åt det. Och hur stort är det problemet då, att om man faktiskt tror på något som nästan till är en konspirationsteori? Där har ju kanske andra ett ansvar, Önnefors, Mattsson och de där som ändå säger att de forskar, och är att kanske tala om att nej, det här är inte samma som Breivik. Nu får ni lugna ner er. Karlsson är inte en potentiell terrorist. Utan du har ju en som heter Benjamin Teitelbaum som kan vara mer nyanserad och lite sådär. Men det är återigen, som jag sa, en media som du frågar får du svar. Vill du ha den här konflikten och riktigt dra det så långt ut i kanterna som du bara kan? Det, alltså, vi angränsar ju till Henrik Arnstad-resonemang här. Alltså, TV4 går ju väldigt nära
tankebanorna som Henrik Arnstad har, där fascismen liksom sitter i väggarna, i buskarna, i allting, hela, allt är genomdrypet av fascism, du vet. Men skulle säga, tror vi ser slutet på den här typen av inslag framöver som blir lite konstlade, eller vad ska man säga, väldigt forcerade? Det vad som helt styr den här typen av så kallade avslöjanden, det är hur mycket tittare och hur mycket debatt det ger. CTV, för de drivs av reklamintäkter. De skiter i sakfrågan. Men han är helt ointresserad av att prata om begreppet eller... Finns det, alltså, kan man förstå vad jag menar? Han vill inte lägga någon... Det enda han vill göra det är att den här metadebatten, den här liksom runt om, att prata sakfrågan är ju helt ointressant tydligen. Vilket borde vara intressant om det var någon journalistisk, alltså traditionell journalistisk ambition i det. Utan man vill ha reaktioner, man vill ha folk som dels blir förbannade på TV4, för de kommer ju också gå in och titta på detta. Och det är ju också reklamintäkter. Ja, man går in och hatkollar. Ja, exakt. Och så har du vänstern då som, men titta här, du vet, för man kan banka det i huvudet. Och det viktiga här att ha med sig, skulle jag säga, att nästa gång kommer de göra något avslöjande om, jag vet inte, kanske islamism. Och så målar man ut några troende muslimer och säga, titta, vi har någonting här som kan tolkas som att de drar iväg, de är potentiella IS-terrorister. Jag lovar att då kommer lika många SD-väljare bli precis som vänstern. Ja, men kolla här, vi har bevis som man kastar. Och sen när man granskar dem, men vänta lite, gjorde de inte lite fulskavning här nu i media? Är du med? Det gäller att komma ihåg det där. För att de spelar på de här grejerna som folk lite vill höra, för det bekräftar deras egen bild. För jag har träffat människor som jag vet fått jävligt mycket skit i media så att de är islamister, och suttit och snackat med dem. Jag kan säga att till 99,8% har de samma åsikter som vilken SD-are som helst om samhället och allting. De är ungefär lika extrema. Så du förstår vad jag menar. De är också sådär, men abort är väl lite sådär. Gillar de feminism eller prideparaden? Nja, kanske inte. Det, ska vi lära, liksom, ska vi fråga de här människorna, ska vi ha... Vad heter det? Drag queen som läser sagor för barn. Nej, jag tror inte så många på Södermalmsmoskén är jättepepp på den idén. Sen finns det såklart radikala element där. Men många gånger i den här debatten så målar man ut på samma metoder som man använder här. Så att det gäller att komma ihåg att mycket av den här polariseringen vi ser, det finns mer i media. För att där tjänar du lite pengar på. För ju mer polarisering, ju mer klick, ju mer diskussion, debattartiklar, allting, bla bla bla. Men säger det så mycket om verkligheten eller liksom för att förstå vår omvärld? Nej, inte alltid. Och det här är ett exempel där. Läser du detta så säger det ju... Alltså, skulle du gå på den här tesen, då skulle du tro att Karlsson är någon i Breivik i smyg nästan. Då har du ju en helt annan bild än vem Karlsson egentligen är. Visst, han har säkert fel och brister. Han skulle behöva gå ner några kilon och han drar på sig för mycket projekt som han inte inne blir klar med. Fullt mänskliga saker. Men någon terrorist som Breivik? Alltså, och jag tycker det är lite oansvarigt att dra iväg med sådana. Skulle jag ställa den typen av frågor till någon, då hade jag jävlar i det sätter jag på fötterna. För det är en ganska grov anklagelse att dra upp. Att köra det där. Men det är ju en kritik så fall mot TV4. Ett dokument som helst inte publicerat. Så menar, de drar ihop lite folk, vi ska ha en insamlingsstiftelse. Han plockar lite diverse folk och så visar det sig att en av dem är kanske lite mer spetsig i retorik, kanske lite mer radikal i sitt tankesätt, gjort något utkast, skickat det runt till de andra. Och så vill Karlsson för husfridens skull säga, ja, men det är kul med initiativ, men vi kanske kan formulera det här, du vet, lite diplomatiskt. Och så har det blivit ett internt arbetsdokument och sen ska han helt plötsligt få frågor, varför pratar du som Breivik, vad är du gemensamt med honom? Det är inte rättvist och det säger väldigt lite om verkligheten, om ens något, skulle jag säga. Ja, men det låter väl som en ganska bra not att sluta på, skulle man kunna säga. Mm. Men det är intressant att följa sådana här saker och se liksom hur funkar spelet bakom och reaktionen. Alltså det här är ju, det är ett väl inövat mönster. Tack så mycket för det, Chang. Och tack för att ni tittat på denna... Fan, nu bommar jag slutet. Nu får man ju säga tack så mycket, Chang. Och tack för att ni tittat på detta avsnitt av Changsplaining.